Tinget börjar. Tinget börjar. Alla som ska med på tinget, kom. Hallå! Hej! Tinget på gång. Jag vill gärna vara med. Det är jag, Onund. Hej, hej. Får jag komma? Oj, förlåt. Hej. Hej. Jag skulle vilja vara med på tinget. Ja, vad trevligt. Och du heter? Onund. Onund. Du är fri man, va? Nej, jag är träl. Jaha. Nej, men då får du ju inte vara med. Här är ju för fria män bestämma. Jaha. Ja. Okej. Hej, hej. Hej. Onund här igen. Får jag komma in och bestämma lite nu? Ja, välkommen till Asahus. Du är fri man och jag såg du gick här. Har du häst och rustning kanske? Nej, ingenting. Inget sånt. Jaha, tyvärr så har vi precis bestämt att det är det man behöver för att få vara med här då. Jaha. Ja. En liten god nyhet. Nästa gång någon har vägarna förbi så får de i alla fall inte våldgästa dig. Så det kan ju vara positivt. Ja, det var bra. Hej, hej! Hej, hej! Onund här igen. Ja. De andra bönderna har precis valt mig för att representera dem. Så att, jag tänkte om jag skulle kunna komma in här nu till första ståndsriksdagens möte och representera lite. Jag förstår. Men har du inbjudan? Nej. Nej, men jag tänkte det ska ju vara de fyra stånden och bönderna. Så. Hej. Ja, på det här första mötet så bestämde vi att man ska ha inbjudan då. Jaha. Fick adel och präster fick den inbjudan för att ha. De som ska bestämma lite. Ja. Okej, tack. Hej. Hej. Onund här. Ja. Igen. Får jag välja representant åt bondeståndet nu då? Ja. Vilken gård äger du? Jag äger ingen gård. Jag är friman, men jag jobbar åt bonden Pettersson. Men du äger inte den mark du brukar då? Nej. Jaha. Ja, du är friman som jobbar åt någon annan då. Ja, tyvärr, du måste äga en gård för det är de som är bönder. Ja. Ja. Så. Ja, okej. Hej, hej! Hej! Hilda Anundsdotter. Trevligt. Min far lyckades aldrig rösta. Men kan jag som kvinna, får jag rösta nu? Ja, absolut. Oh, härligt. Ja. Du är borgare va? Nej. Nej. Nej, tyvärr. Ja. Tråkigt. Ja. Hej, hej. Hej. Får jag rösta nu? Ja, nu har vi ändrat reglerna lite grann så att nu är det mycket lättare. Det är 71% chans att du ska få rösta faktiskt. Oj! Om du är myndig och betalar skatt. Förestår en egen fastighet. Oh, nej, det stämmer inte in alls på mig. Nej. Synd. Ja, oh, tack. Hej! Hej! Nu har jag allt det här som du nämnde senast. Och vad roligt! Men vi har ångrat oss. Nu kan inte kvinnor alls vara borgare. Nej. Men i riksdagsvalet kan du rösta. Ja, okej. Okay. Ja, då gör jag det då. Ja. Gott nytt år! Ja. Nu får du inte rösta alls. Va? Ingen får rösta. Men jag är änka. Ja, vi ångrar oss igen. Så, nu får jag väl rösta. Ja, absolut. Vad roligt. Hur var namnet? Hilda Anundsdotter. Ja, då ska jag titta här. Ja, tyvärr. Du har alldeles för låg årsinkomst. Va? Ja. Jaha. Ja, då får man inte rösta om man inte har. Hej! Hej Hilda Anundsdotter. Fri kvinna, hög årsinkomst. Får jag rösta nu då?
omyndigförklarad av domstol. Men nu går det bra. Jaha, okej. Okay. Så, varsågod. Din röst är viktig.